två är färdiga för kvalet. De sitter här ner lugna och coola, jätteglada. Imorgon så handlar det om tjejer. Den femman ser ut så här. Hur mår ni, grabbar? Mycket bra. Som prinsen i slottet. Vad är det man gillar med Kalle och Jon? Jag tror att tittarna har dem väldigt färskt i minnet först och främst, att Kalle kom in sist och Jon har gjort liksom ett jäkla avtryck i varje fall. Han var bäst i audition och sämst i slutaudition, då syns man i varje fall. De tar det seriöst, för samtidigt så har de det här norrländska lugnet. Nu kommer de inte från Norrland, men det här otroligt trygga i sig själva. Det här ska, jag ska gå långt i den här tävlingen, så är det bara. Hur ska ni fira? Ja, vi får inte fira. Men annars hade man väl kanske dansat lite på spyan. Men det blir nog vatten och två Alvedon och gå och lägga sig. Vi håller låg profil. Jag har fortfarande lite ont i halsen. Så jag tänkte jag skulle bara försöka gå och lägga mig. En bastu har vi förtjänat. Ja, bastu. Bastu definitivt. Vad ska ni bjussa på fredag? Mer soul. Oss själva, framförallt. Bara köra, ha kul och sen får man se liksom. Om Gud vill och skorna håller så går jag igenom fredagen också. Ni kan ju det här nu, i det här laget. Ja, nu, man fick ju lite luft under vingarna. Det finns ju inget som kan stå i vår väg nu liksom. Det var någonstans. Är det någon här som vet vad? Finns det toaletter här någonstans? För jag har precis tappat bort min mamma och pappa. Det är taskigt att smitta ner de två nu när till fredagen. Ja, men det är grisinfluensa, man dör direkt. Det är ingenting med mig. Hinner inte känna av den där skiten. Det är lögn, för fan, jord. Sätta fönstret eller?